Eyvah kurtu bile tilene veriyor. Her sitte yalnız marmar. O yaz ki o ki hem. För vi är ibland därför. Vi hade lånat hennes bil och mamma var i Polen. Eller strunt. Nej, jag vet inte vad jag sa där. Det kan det är fel. Om vi skulle lämna det spel som vi använde. Så sen måste stå och lämna oss liksom hem till oss då. Ja, Blenta blir gott hem. Blenta på så har jag några nya flip-flop. Jag vet inte om ni ser om en med jättefina miljoner på. Jättestiga. Ja, det var allt för den här dagens video. Glöm inte att likea, prenumerera och kommentera. Så vi ses ingen tid. Hej då!